Hej, då ska jag prata lite om en utav instuderingsuppgifterna och det rör sig om en instuderingsuppgift till äktenskapsrätten och samborätten. Närmare bestämt nummer 4, delfråga 3 om bodelning vid ett äktenskapsupplösande. Kalle och Lena, deras egendom ska delas genom bodelning. Det är det vi har fått i uppgift. Vi kommer titta på lite lagrum och så. Jag kommer prata lite fritt kring det här, försöka väva in lite begrepp som är viktiga och så. Och vi har egendomen här nere, vilken egendom som ska fördelas. Den står till och med uppräknad här, vilken som är Kalles, vilken som är Lenas. Det är ju jättebra. Äganderätten till egendomen behåller man ju under äktenskapet. Och det här med att egendom ska delas, ja, det blir ju aktuellt först när man begär bodelning, till exempel vid en äktenskapsskillnad. Och det är det vi ska titta på nu då. Bestämmelserna kring detta har vi ju i äktenskapsbalk, framförallt i 7 kapitlet och framåt. Och första frågan är då vilken egendom ska ingå i en bodelning, alltså vilken egendom ska delas mellan makarna. Och det svaret har vi faktiskt i 10 kapitlet, 1 paragrafen. Här ser ni. I bodelning ska makarnas giftorättsgods ingå. Makarnas giftorättsgods. Och då måste vi få reda på vad är giftorättsgods. Får vi gå tillbaka lite. 7 kapitlet, förlåt. Makas egendom. Ni ser att det är tydligt rubriksatt här. 1 paragrafen. En makes egendom är giftorättsgods i den mån den inte är enskild. Alltså huvudregeln, allt är giftorättsgods. Undantaget enskild egendom. Enskild egendom får vi svar på i 2 paragrafen vad det är för någonting. Till exempel 2 paragrafen, 1 stycket, 1 punkten har att göra med äktenskapsförord. Att man genom ett äktenskapsförord har kommit överens om att en viss egendom ska vara enskild. Och sen har vi exempel på till exempel där man får en gåva med förbehållet att det här ska vara enskild egendom. Eller testamente och förbehåll i testamentet om att egendomen ska vara enskild. Det är exempel på vad som är enskild egendom. Men huvudregeln enligt 1 paragrafen, 7 kapitel, 1 paragrafen är att all egendom är giftorättsgods. Såvida det inte finns undantag här då. I framförallt 2 paragrafen. Vi tittar lite på egendomen som fanns här då. Det här var ju dumt. Var jag tvungen att logga in igen. Så. Där hade vi den. Då har vi en fastighet. Är fastigheten då enskild eller giftorättsgods? Värdet har vi inom parentes 3 miljoner. Står det någonting i uppgiften om att den finns med i något äktenskapsförord? Nej. Gåva med förbehåll om enskild egendom exempelvis? Nej, ingenting. Huvudregeln, alltså egendomen, är giftorättsgods. Här skulle vi till och med faktiskt, om vi ville, kunna få in 7.4 som handlar om vad som kan vara en gemensam bostad. Vi behöver inte fördjupa oss i det just nu. Okej, fastigheten är alltså inte enskild egendom, den är giftorättsgods. Bolån kommer vi till sen, att lån får avräknas. Soffa som köptes innan paret flyttade ihop, 5000 kronor. Spelar det någon roll när den inköptes? Nej, det gör det inte. Av 7 kapitlet framgår ingenstans när egendomen är införskaffad. Här är ju en viktig skillnad mot samboförhållandet där det framgår att det ska vara förvärvat för gemensam användning. Här finns ingen sån undantag, det vill säga egendom oavsett när den är förvärvad egentligen kan vara giftorättsgods. Matsalsmöblemang, samma sak där, spelar ju ingen roll här att det står när det är inköpt. Det ska ingå, det är inte enskild egendom. Och vi kan heller inte se några andra undantag som jag kanske kommer till sen. En tavla som Kalle ärvt efter sin mormor efter att paret flyttade ihop, 5000 kronor. Nu blir det lite tricky här för han har ärvt den. Men, och då kan man tänka sig 7.2 enskild egendom.
som man till exempel har ärvt och som enligt testamente av arvlåtaren ska vara mottagarens enskilda fjärde punkten här. Men det står ju ingenstans i uppgiften att tavlan är ärvd med det förbehållet att det ska vara enskilt. Så vi kan utgå härifrån som huvudregel att nej, det finns inget som tyder på att den här tavlan är enskild egendom. Gärna att ni för ett resonemang kring, men vi vet lite för lite. Det skulle kunna vara så att, och så vidare. Men utgå ifrån att det inte finns ett sådant förbehåll eftersom det inte står. Gärna för ett resonemang kring, och det här handlar ju om det här med att vara nyanserad i sina lösningar, sina resonemang. Kan man visa här att jag kan se en annan möjlig lösning om det skulle vara så att det fanns ett sånt här förbehåll i testamentet till exempel. Men i det här fallet kanske det inte finns det. Kläder, mestadels inköpta efter att par flyttade ihop, spelar ingen roll när kläderna är inköpta. Däremot så kan vi här faktiskt hitta ett undantag. Inte här i sjunde kapitlet, utan vi får gå vidare lite och se på 10 kapitlet. Vad ska ingå i bodelningen? Vi har sagt första paragrafen, giftorättsgods ska ingå. Andra paragrafen, varje make får från bodelningen i skälig omfattning ta undan kläder och andra föremål som maken har uteslutande till sitt personliga bruk, liksom personliga presenter. I skälig, vad har vi det nu då? I skälig omfattning får man ta undan till exempel kläder. Man skulle också kunna tänka sig andra föremål som maken har uteslutande för sitt personliga bruk. Till exempel, man har ett gäng golfklubbor som man spelar med, men som maken inte använder. Och värdet är skäligt. Det är det här skälig omfattning här igen. Det är ett begrepp, skälighet, som inte finns tydligt definierat exakt. Det finns ingen beloppsgräns eller så, utan man får tänka här. Det är klart, har man kläder av ren guld, man köper kläder i ren guld för att undgå att egendomen ska ingå i bodelningen, då är det inte skäligt. Har man vanliga kläder, i vårt exempel, värda 3000 spänn, inga snack, de ska inte ingå i bodelningen. Inte så, inte på grund av att de är enskild egendom. För det som är enskild egendom, det är bara det som finns i 7.2, sjunde kapitlet, andra paragrafen. Däremot så ska det inte ingå för att av 10 kapitlet framgår vad som ska ingå. Det är giftorättsgods och så får man ta bort till exempel det som finns i 10.2 här. Inte enskild egendom, men man får plocka bort det i alla fall. Det ska alltså inte finnas med i beräkningen. Ja, hade då Kalle någon enskild egendom? Nej, det hade han ju inte. Och då kan vi rita lite här nu. Så. Vi ska börja med att redovisa enskild egendom. Det gör man oftast. Där är ni högst upp i de här modellerna. Kalle hade alltså 0 kronor. Och ni redovisar helt enkelt i ett resonemang varför, precis så som jag har pratat nu, de olika sakerna är giftorättsgods i det här fallet. Då tittar vi på Lenas sida. Finns det någon enskild egendom där då? Bilen? Nej, inte enskild egendom. Varför? Ja, för att den kan ingå i 7.1. Det är giftorättsgods om det inte finns ett undantag. Om det inte är enskild egendom enligt 7.2. Och det finns ingenting som tyder på att bilen finns med här i 7.2. Det finns inte heller här någon gräns eller någon sån där begränsning som det finns i sambolagen om vad som kan vara samboegendom. Där står det ju uttryckligen att samboegendom är bostad och bohag. Och bohag exemplifieras med möbler, hushållsmaskiner och annat inre lösöre. Alltså inte yttre lösöre som en bil är till exempel. Men det finns ingen sån motsvarande bestämmelse i äktenskapsbalken, vilket gör att en bil kan absolut vara giftorättsgods. Fåtöljer, då är vi här nu bara så att ni är med mig. Inköpta efter att paret flyttat ihop 5000 spänn. Inget snack, det där är giftorättsgods.
TV, gift och rättsgods, stereo, gift och rättsgods, kläder. Ja, då hade vi den där 10-2. Varje make får i skälig omfattning. Här var det lite mer pengar, 7000 spänn. Jag skulle tro att det anses vara skälig omfattning. Jag vet inte, jag kan inte exakt de här gränserna. Ni skulle aldrig få fel om ni skriver det ena eller det andra eller säger det ena eller det andra. Men tänk på, här skulle man ju kunna föra ett resonemang hur ni själva vill helt enkelt. Vad är en skälig gräns? Jag tycker att en skälig gräns kan vara någonstans här. Men i det här fallet, ja, jag räknar med här att de där 7000 kronorna i kläder kan vi plocka bort ifrån bodelningen. Då gör vi det alltså, tar bort kläderna både på Kalle och Lenas sida. Sen har vi en sommarstuga som Lena fått i gåva. Vad är vi här nu? Sommarstuga som Lena fått i gåva av sina föräldrar efter att paret flyttat ihop med förbehållet att den ska vara Lenas enskilda egendom. 500 000 kronor är den värd. Då har vi 7-2. Ja, har vi 7-2. Där har vi 7-2. Enskild egendom är och bla ha. Vad har vi gåva? Vad har vi gåva? Där! Sjunde kapitlet, andra paragrafen, första stycket, andra punkten. Egendom som en make har fått i gåva av någon annan än den andra maken med villkoret att egendomen ska vara mottagarens enskilda. Solklart fall av enskild egendom tycker jag. Hon har fått en förbehåll, det här ska vara din enskilda egendom. 500 000 ska alltså inte vara med här. Vi går vidare och tittar på motorcykeln. En motorcykel som både Kalle och Lena använder, som Lena köpt för pengar som hon fått för en försäljning av en del av sommarstugefastigheten. Hon har sålt någonting, kanske styckat av tomten lite och sålt. 40 000 spänn har hon fått från den här försäljningen av en del av sommarstugan och för de pengarna har hon köpt en motorcykel. Är det giftorättsgods eller enskild egendom? Vi får gå till äktenskapsbalken. Sjunde kapitlet, andra paragrafen. Kan vi hitta den här egendomen här, undantaget? Ja, det kan vi faktiskt. Sjätte punkten. Vad som trätt istället för egendom som avses i första till femte punkten kan vara enskild egendom eller är enskild egendom. Det vill säga andra punkten, gåva, hon har fått den, förbehåll, enskild egendom, sålt en del av det, fått loss pengar. De pengarna blir enskild egendom. De har trätt istället för, de har ersatt en tidigare enskild egendom. Och sen så omvandlar hon de pengarna till en motorcykel. Samma sak där, det har trätt istället för den enskilda egendomen. Så motorcykeln, ja, den är enskild också. Vad hade vi då för enskild egendom på Lena? Jo, vi har 540 000. Oj. 540 000. Så va. Då har vi listat enskild egendom som vi ser här, EE. Nu ska vi lista det som heter GG, giftorättsgods. Och då har vi på Kalles sida, vad har vi där? Vi har 3 miljoner va? Så ibland ser det ut som sexor när jag skriver nollor. Jag ber om ursäkt för det. 3 miljoner. Vi har en bil. 75 000. Vi har soffa. 5 000. Vi har matsalsmöblemang. 15 000. Och vi har tavlan. 5 000. Och vi har inte kläderna. De behöver vi inte redovisa här överhuvudtaget. Vi bara skriver en text eller förklarar för den vi examineras av att jag vet det här att kläderna behöver inte vara med på grund av då 10.2 som vi sa, 10 kapitlet andra paragrafen. Nu måste vi räkna på det här. Jag kan ju inte sånt här med huvudräkning. Så vi får ta en sån här 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 plus 75
5 000 plus 5 000 plus 15 000 och plus 5 000 är lika med 3 100 000. Vi har glömt en sak. Det fanns ju ett lån med, eller hur? Bolån, 2 000 000 kronor. Det måste vi ju redovisa också ju. Då skriver vi så här. Minus 2 000 000. Och så förklarar vi att de här minusposten här, det är lån som man får ta bort. Och då ska vi bara se varför man får ta bort lånet. Det behöver vi ju kanske också hänvisa någonstans till. Ska vi se vad vi hittar det för någonstans då. Vad har vi där? Här. 11 andelar och lotter. 11-2. Vid beräkning av makarnas andelar i boet, det är det vi håller på med nu, ska så mycket avräknas från en makes giftorättsgods så att det täcker de skulder som den maken hade när talan om äktenskapsskillnad väcktes. Ja, 11-2, första stycket helt enkelt, är det som vi kan hänvisa till. Om vi skulle vilja ha en lagrumshänvisning till varför vi får ta bort 2 000 000 här ifrån Kalles sida. Så då gör vi det helt enkelt. Vi tar bort 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Och får 1 100 000. Är lika med 1 100 000. Så. Det är vi med på va? Då är det Lenas tur. Nu ska vi se här hur mycket vi har på hennes sida då. Då hade vi enskild egendom har vi där uppe. Den behöver vi inte blanda in överhuvudtaget. Det är giftorättsgodset här som vi ska räkna på. Vi har 90 000, en bil. Vi har fåtöljer, 5 000. Vi har TV, 1 000. Kronor. Vi har stereo, 5 000. Kläderna kunde vi ta bort. Sommarstugan kunde vi ta bort. Motorcykeln kunde vi ta bort. Inget lån fanns på denna sidan. Är lika med, man kanske ska göra plustecken. Jag kommer inte riktigt ihåg hur man gjorde det här men man ställer upp saker. Spelar inte så stor roll. Huvudregeln eller huvudprincipen, det viktigaste här, det är att ni förstår vad det är jag håller på med. Jag håller på att lägga ihop värdet av giftorättsgodset. Det vill säga vi tar bort enskilda egendomen här. Då får vi räkna igen. Det här kanske jag kan i huvudet förresten. 90 plus 10 000, det är 100 000. 101 000 blir det va? 101 000 kronor. Bra, vad gör vi nu? Nu ska vi lägga ihop det här. Och sen ska vi dela det lika. Varför ska vi göra det? Jo. Där, 11-3. Vad som återstår av makarnas giftorättsgods sedan avdrag har gjorts för att makarnas skulder ska täckas ska läggas samman. Värdet därav ska därefter delas lika mellan makarna. Det är likadelningsprincipen. Och vi kan lika gärna nu säga att det finns undantag från likadelningsprincipen. De har vi i 12:e kapitlet, jämkning vid bodelning. Första paragrafen handlar om det är oskäligt, framförallt i förhållande till äktenskapets längd. Det är ju det här som handlar om att om man har varit gift i kortare tid än 5 år så kan man, och den ena personen får överföra väldigt mycket egendom till den andra i bodelningen som vi kommer till snart, så får man, kan man jämka.
Säg att man har varit gifta i ett år. Då tar man en femtedel av det man annars skulle fört över. 2 år, 2/5 och så vidare. Det är den som finns i 12.1. 12.2 tittar vi lite på när vi pratar successionsrätt. Hur man fördelar arvet efter någon. Men nu var vi på 11.3. Vad som återstår ska då efter det här ska läggas samman och sen delas lika. Och då har vi alltså, vad har vi då? 1 201 000, va? 1 201 000 kronor. Och sen ska vi fördela ut det här då. Hälften delning här. Likadelning heter det. 1 201 000 genom 2. 600 500. 600 500. 600 500. Där har vi bodelningen efter Kalle och Lena. Enligt konstens alla regler. Ska vi bara se om vi har missat någonting här. Vi skulle få med begreppet giftorättsgods, det har vi fått med. Vi skulle få med begreppet enskild egendom, det har vi fått. Vi har fått med likadelningsprincipen. Vi har fått med en hel del annat också. Vi har tittat på 7 kapitlet, 1-2 paragrafen framför allt. Vi har tittat på 9, 10, 11 och 12 lite grann. Ni har hört lite hur jag pratar. Det är ungefär så här man kan resonera. Även i text skulle man kunna resonera så här om man ville. Givetvis så får man väga hur ingående man ska vara i förhållande till hur mycket tid man har och så. Men det är ungefär, ja ni ser, om ni bara gör den här uträkningen, man bara kommer fram till det här, då är man ju kanske inte så utförlig egentligen, utan man får ju förklara vad de olika begreppen står för. Gärna hitta lagrumshänvisningar så mycket man kan. Det handlar mycket om ambitionsnivå och så. Och vad man känner att man hinner och vad man kan. Lagstiftningen är väl kanske inte jättesvår att läsa, tycker inte jag egentligen, men då har jag ju tränat lite såklart. Jag hoppas att ni kan träna genom den här videon och genom mina andra videor och sådär. Och sen får ni göra vad ni kan av det helt enkelt. Men man kan också lära sig begreppen utantill, lära sig göra en sån här bodelning utantill och göra de hänvisningar man kommer på att hitta just då när det är aktuellt. Hoppas att det här har bidragit lite till klarhet i hur man gör en bodelning vid äktenskapsskillnad till exempel. Man kan också göra en bodelning under innevarande äktenskap. Om man skulle vilja det. Bra, man kan göra bodelning när någon har avlidit också och den ena parten avlider och då gör man samma sak. Och sen nästa steg i så fall blir ju att man ska fördela det här arvet, fördela kvarlåtenskapen. Om vi i det här fallet, nu går jag händelserna lite före kanske, säger att Kalle är död, ja då är de här pengarna Kalles kvarlåtenskap. Nu gick jag in på det som är successionsrätt, alltså när någon ska ärva. När någon dör och man ska fördela ett arv, ja då gör man först en sån här bodelning på precis samma sätt som vi gjort här nu. Och sen fördelar man då kvarlåtenskapen, som i det här fallet är 600 500 kronor, ska fördelas på arvingarna. Jag kan visa i en annan film förhoppningsvis om jag hinner här nu inom kort hur man gör det arvskiftet också. Bra!